att det var fel gubbe. Jag undrar om man ska ha den här. Ja men fan. Vem? Det är världens smutsigaste lilla kompis. Vem? Alltså vad fan, gå bort från min stol. Det är bara en smutsig lilla kompis som är helt jävla efterbliven som inte förstår att vi inte är hemma. Helt jävla efterbliven. Man ska inte röra på sig. Ska man det? Nej. Är du helt säker? Ja. Oh! Har ni inte sett såna där banor? Nej. Men vad fan går det jävla... Inte. Men det är ju exakt samma sak. Shh, inte. Söka på Don't Move så kommer jag hitta jättebra banor. Så jag tror han är fan efterbliven han som är det. Det ska röra på mig. Förstörde hela skitet. Nej, kolla. Fuck. Här kolla. Gå till meny. Och så där, sök på Don't Move. Vänta. Don't move. Några är hur bra som helst. Nästa Matrix och allting. Och någon där klik. Men vad fan, han är helt jävla efterbliven. Gå dit och säg vi inte är hemma. Alltså om man plingar på igen då kommer jag fan gå dit och slå. Och säg vi inte är hemma. Vi är inte hemma. Vänta, sök på de bästa. Rating. Och så snabel. Eller vad säger jag om? Skit dit. Klicka på den. Nej, där. Nu, fan, nu går jag damm. Vänta. Vad? Nej, de är inte här. Ha det i video. Okej, det kanske var lite taskigt av en alltså. Men fan, jag pallade inte precis. Vi vaknade precis och vi har precis frukost också. Nu är det min tur. Här.